slutet av halvleken då. Forsberg hade skjutit in sig. Pang! 1-0 till hemmalaget. En, ja, jag har sagt det förut, det är en riktig smäll på bollen det där. Ja, för en sån klockren träff. Det är inte lätt att driva bollen framför sig och skjuta så bra som man gör där. Forsberg kliver under. Här kommer Fisberg till mål! Så var vi faktiskt ganska överlägsna. Kevin Walker till Emil Forsberg. Forsberg vill att hålla i bollen. Kommer förbi också Emil Forsberg. Kommer 4-0. Titta här! Det är 4-0 för GIF Sundsvall. Suts tänkt skickligt på att hålla undan spelaren med kroppen. Petar den lite grann i sidled och vågar inte ta honom om han är inne i straffområdet. Förklara vad det är som har hänt där ute med Ängelholm i match. Ja, jag vet inte fan vad jag ska säga. Det är precis som den skälper oss fullständigt. För sen är det bara ett lag på plan. Och de får 15 minuter på sig här och hitta på någonting. Annars kan vi leva och sätta oss i busen. Alltså, det är något av det sämsta jag någonsin har skådat på fotbollsplan. Han träffar matcher. Oj! Oj, oj, oj! 5-0! Pontus Engblom och Peschowski tittar långt mot sina försvarare och mot Jocke Persson, det gör jag också. Det är 5-0. Och med bussen utanför arenan. Vi får skicka Anders från studioman och kolla om bussen är brumma där ute. GIFarna Sundsvall är tillbaks i fotbollsallsvenskan. I Jönköping kom beskedet till sportchefen i GIF Sundsvall, Kane Dotson, och tränaren Sören Åkerby. GIF Sundsvall är tillbaka i allsvenskan. Efter en mållös första halvlek tog GIFarna ledningen 2 minuter in i den andra halvleken. Aris Gulason. Serien spelade Naurin 28 matcher och höll nollan i hälften av dem, 14 stycken. GIF Sundsvall gjorde dessutom flest mål i Superettan den här säsongen och gör nu Åtvidaberg sällskap till allsvenskan 2012.